Lektion 1. Valkandidater. När valet närmade sig fanns det en kandidat med stark dragningskraft bland folket. Ja, det är intressant hur de kan påverka opinionen under kampanjer. Ledande republikaner var oroliga för vem de skulle stödja när primärvalen närmade sig. Det är sant. De behöver ofta samla sig bakom någon som kan ena partiet. Exakt. Att hitta en kandidat med bred dragningskraft kan vara ganska utmanande. Särskilt i ett splittrat politiskt klimat är det avgörande att välja klokt. Jag är nyfiken på att se hur detta val kommer att utvecklas och påverka framtida politik. Jag också. Varje val formar riktningen för landet avsevärt. Låt oss hålla oss informerade om kandidaterna och deras plattformar allt eftersom det fortskrider. Lektion 2. Landmärken. Har du någonsin lagt märke till hur många intressanta landmärken som är på väg? Ja, jag älskar att upptäcka nya platser när jag går. Vad tror du att vi kan se? Det där gamla klocktornet som har funnits i evigheter. Det är ganska ikoniskt. Åh, jag har sett det. Det är en så vacker struktur. Vad finns det mer? Strax efter det passerar vi ett pittoreskt litet café känt för sina bakverk. Bakverk låter lockande. Har de uteservering? Ja, det gör det. Det är en härlig plats att koppla av och njuta av utsikten. Jag kanske vill ta en kaffe där nästa gång. Några andra landmärken? Absolut. Vi kommer också att se en fantastisk park med skulpturer längs stigen. Lektion 3. Taxiprisförfrågan. Jag ser att det finns en taxistation i närheten. Finns det ett fast pris för taxin till flygplatsen? Ja, det finns vanligtvis ett fast pris, vilket gör det lättare för resenärerna. Det är bra att veta. Det hjälper till att undvika överraskningar när du kommer. Exakt. Att ha ett fast pris ger trygghet, särskilt när du har bråttom. Jag håller med. Det är en sak mindre att oroa sig för under resan. Dessutom är det bekvämt att budgetera dina resekostnader i förväg. Säkert. Låt oss kontrollera med chauffören för att bekräfta priset innan vi åker. Det låter som en gedigen plan. Jag är glad att vi är proaktiva med det. Absolut. Att hålla sig informerad gör det alltid smidigare att resa. Lektion 4. Resplaner. När planerar du att resa? Jag skulle vilja åka den 8 juli. Det är den perfekta tiden för mig. Det låter trevligt. Har du redan börjat ordna? Ja, jag har bokat mitt flyg och letar nu efter boende. Det är jättebra. Att hitta ett bra ställe att bo på kan verkligen förbättra din upplevelse. Exakt. Jag vill se till att det är bekvämt och bekvämt placerat. Planerar du att utforska några specifika attraktioner när du väl anländer? Definitivt. Jag har en lista över platser jag vill besöka och saker att göra. Det låter som att du är redo för ett fantastiskt äventyr. Lektion 5. Stresshantering. Tider av stress kan vara utmanande. Det är avgörande för det allmänna välbefinnandet. Absolut.
Att hantera stress är avgörande för att upprätthålla en hälsosam livsstil. Hur är det med stresshanteringstekniker? Har du hittat någon som fungerar bra? Ja, jag tränar mindfulness och djupandningsövningar regelbundet. De låter effektiva. Jag har hört att meditation också kan vara fördelaktigt för att lindra stress. Definitivt. Det hjälper till att rensa sinnet och återfå fokus. Jag borde försöka införliva några av dessa tekniker i min rutin. Jag rekommenderar det starkt. Det kan göra stor skillnad i hur du mår. Jag ser fram emot att utforska nya sätt att hantera stress bättre. Lektion 6. Ångdrivna båtar. Ångdrivna båtar med stora skovelhjul som sköt båten framåt var mycket populära. Ja, de var ett betydande framsteg inom transporter innan bilar blev vanliga. Exakt. De revolutionerade resandet längs floder och sjöar, vilket gjorde det mycket snabbare. Jag kan föreställa mig hur spännande det måste ha varit att åka med dessa båtar då. Absolut. Upplevelsen av att kryssa längs vattnet måste ha varit spännande. Och de spelade en avgörande roll inom handel under sin tid. Ja, det är fascinerande att se hur tekniken formar våra transportsätt. Låt oss lära oss mer om dessa båtars historia. Det låter fängslande. Jag vill gärna. Det är alltid intressant att dyka in i det förflutnas innovationer. Lektion 7. Samarbeta med ett säljteam. Ja, jag samarbetade med ett säljteam i ett nyligen genomfört projekt. Det låter intressant. Vilka färdigheter fick du av den erfarenheten? Jag lärde mig mycket om kommunikation och teamwork, som är avgörande för försäljning. Absolut. Att arbeta med ett team kan verkligen förbättra problemlösningsförmågan. Ja, och det lärde mig vikten av att vara anpassningsbar till olika situationer. Jag kan tänka mig. Flexibilitet är nyckeln när man arbetar mot ett gemensamt mål. Jag fick också insikter i kundrelationer och hur man kan engagera sig effektivt. Det är jättebra. Dessa färdigheter kommer definitivt att vara till nytta i dina framtida ansträngningar. Jag ser fram emot att tillämpa det jag har lärt mig i kommande projekt. Lektion 8. Boka i förväg. Det är alltid säkrare att boka i förväg, särskilt under helgerna. Jag håller helt med. Det hjälper till att undvika överraskningar eller besvikelser i sista minuten. Exakt. Många platser tenderar att fyllas snabbt, särskilt under högtrafik. Ja, och att säkra en plats i förväg ger dig sinnesfrid. Dessutom kan du till och med hitta bättre erbjudanden när du bokar tidigt. Det är sant. Det är en win-win situation för både din plånbok och ditt schema. Har du några kommande resor planerade där du behöver boka i förväg? Jag överväger en weekendresa snart, så jag kommer definitivt att ha det i åtanke. Stor. Låt oss se till att planera allt framåt för att maximera vår upplevelse. Lektion 9. Oförglömliga stunder. Fröken, jättebra. Låt oss se till att njuta av varje ögonblick av denna oförglömliga resa. Absolut.
Jag vill suga in varje upplevelse och skapa bestående minnen. Ja, det är viktigt att uppskatta de små sakerna på vägen. Jag håller helt med. Ibland är det de små ögonblicken som betyder mest. Exakt. Oavsett om det är en vacker solnedgång eller en utsökt måltid, låt oss vårda allt. Jag kommer att se till att ha massor av bilder för att minnas våra äventyr. Det låter perfekt. Foton är ett bra sätt att återuppleva dessa ögonblick senare. Jag kan inte vänta. Den här resan kommer att bli något speciellt för oss båda. Låt oss göra det till en resa att minnas för livet. Lektion 10. Sociala medievanor. Absolut. Det har blivit ganska beroendeframkallande. Jag kommer på mig själv att scrolla tanklöst i timmar. Jag vet vad du menar. Det är lätt att tappa koll på tiden när du surfar. Ja, och ibland undrar jag hur mycket av det som verkligen är fördelaktigt. Exakt. Det kan vara överväldigande med så mycket information tillgänglig. Jag har försökt att begränsa min skärmtid och fokusera på mer produktiva aktiviteter. Det är en bra idé. Att hitta en balans är avgörande i dagens digitala värld. Ja, jag tror att det kan hjälpa att ställa in specifika tider för sociala medier. Definitivt. Låt oss hålla varandra ansvariga för att göra bättre val. Jag är med på det. Tillsammans kan vi skapa hälsosammare vanor. Lektion 11. Natursköna vägar. Att köra genom trafik och flerfiliga motorvägar förbi vinrankorna och persikoträden är så vackert. Det är det verkligen. Dessa natursköna vägar kan få alla resor att kännas speciella. Ja, landskapen är hisnande och bidrar till den övergripande upplevelsen av resor. Jag älskar hur naturen kan förvandla en enkel bilresa till ett äventyr. Exakt. Det är som en liten flykt från stadslivets liv och rörelse. Jag skulle älska att ta en roadtrip genom dessa områden och stanna vid lokala gårdar. Det låter som en fantastisk idé. Färsk frukt och vackra vyer är en perfekt kombination. Låt oss planera en weekendresa för att utforska dessa natursköna rutter snart. Jag kan inte vänta. Det kommer att bli ett härligt sätt att njuta av naturen tillsammans. Lektion 12. Snacks för resan. Kan du ta med lite snacks och dryck till vår utflykt? Säker. Jag ska se till att ta med lite chips och läsk till oss. Det låter perfekt. Snacks gör alltid en resa roligare. Jag håller med. Att ha något att mumsa på håller vår energi uppe. Ja, och det är trevligt att ha lite förfriskningar till hands när vi är ute. Jag kommer också att kasta i lite frukt för ett hälsosammare alternativ. Bra idé. En blandning av snacks kommer att hålla saker intressanta. Jag är exalterad. Låt oss göra denna utflykt till ett roligt och välsmakande äventyr. Absolut. God mat förhöjer alltid upplevelsen. Lektion 13. Ta hand om andra. När vi är sjuka är hon som en kock när hon lagar mat åt oss. Det är så sött. Att ha någon som bryr sig om dig när du inte mår bra är tröstande. Ja, det visar verkligen hur mycket hon älskar och stöttar oss under tuffa tider. Exakt.
Det är skönt att ha någon som tar sig tid att vårda andra. Och hon säger alltid att städning är hennes sätt att visa omsorg också. Det är en underbar attityd. Att skapa ett rent utrymme kan verkligen hjälpa till att lyfta humöret. Jag håller med. Det är fantastiskt hur mycket en städad miljö kan påverka vårt välmående. Låt oss komma ihåg att uppskatta dem som bryr sig om oss på ett så genomtänkt sätt. Definitivt. Det är viktigt att visa tacksamhet för deras vänlighet. Lektion 14. Historiska avgifter. Det var första gången en sådan åtal väcktes mot ett amerikanskt företag. Ja, och det gällde flera individers död, vilket var chockerande. Det är fascinerande hur rättsliga åtgärder kan forma företagsansvar. Absolut. Detta fall kan skapa ett betydande prejudikat för framtida åtgärder. Ja, det belyser vikten av ansvarighet i affärspraxis. Jag undrar hur detta kommer att påverka allmänhetens uppfattning om det inblandade företaget. Det kommer sannolikt att orsaka många diskussioner och debatter i media. Säkert. Låt oss hålla ett öga på hur den här historien utvecklas över tiden. Definitivt. Det är ett avgörande ögonblick inom företagsetik och juridik. Lektion 15. Minnen på vinden. Min favoritgrej som jag gjorde var att sortera igenom den gamla stammen som hon hade uppe på vinden. Det låter spännande. Vad hittade du där inne? Jag upptäckte några gamla fotografier och brev som väckte så många minnen. Vad nostalgiskt. Det måste ha känts som en trip down memory lane. Det var det verkligen. Varje föremål hade sin egen historia och historia. Jag älskar hur föremål kan ha en sådan känslomässig betydelse. Ja, det får dig att uppskatta det förflutna och människorna som var en del av det. Låt oss göra en plan för att sortera igenom våra egna familjeminnen en dag. Jag skulle älska det. Det skulle vara ett meningsfullt sätt att få kontakt med våra rötter. Lektion 16. Lunchplaner. Det är jättebra. Ska vi ta med lunch eller vet du några bra restauranger i närheten? Jag vet några trevliga ställen vi skulle kunna prova, men att ta med lunch kan spara tid. Sann. Om vi packar en lunch kan vi njuta av den var vi än är. Ja, men det skulle vara trevligt att prova något lokalt också. Jag håller med. Låt oss bestämma utifrån vårt schema för dagen. Vad sägs om att vi tar med snacks och bestämmer lunch när vi är ute? Det låter som en gedigen plan. På så sätt har vi det bästa av två världar. Jag är exalterad. God mat gör alltid utflykter roligare. Absolut. Låt oss göra denna dag till ett härligt äventyr. Lektion 17.0. Navigera i verkligheten. Ja, det är sant. Det är svårt att avgöra vad som är sant och vad som är falska nyheter nu för tiden. Absolut. Medielandskapet har blivit så komplext och förvirrande. Det är viktigt att verifiera information innan du accepterar den som sanning. Jag håller med. Kritiskt tänkande är viktigare än någonsin i denna digitala tidsålder. Ja, att lita på tillförlitliga källor kan hjälpa oss att navigera genom felaktig information.
Jag dubbelkollar ofta fakta från flera butiker innan jag bildar en åsikt. Det är ett smart tillvägagångssätt. Det hjälper att hålla sig informerad och medveten. Låt oss fortsätta diskutera dessa frågor. Det är viktigt att vara engagerad. Definitivt. Tillsammans kan vi främja bättre förståelse och medvetenhet. Lektion 18. Ljusframställning. Det låter härligt. Behöver jag någon speciell utrustning för att göra ljus? Ja, du behöver några grundläggande tillbehör som vax, vekar och formar. Jag förstår. Det är bra att veta att jag behöver några specifika saker för att komma igång. Absolut. Du kan ofta hitta ljustillverkningssatser som innehåller allt du behöver. Det gör det lättare för nybörjare som jag. Är det en komplicerad process? Inte alls. När du väl fått kläm på det kan det vara ganska trevligt och avkopplande. Jag är sugen på att prova. Jag älskar idén att skapa mina egna doftljus. Du kommer att ha så kul. Dessutom är de fantastiska presenter till vänner och familj. Låt oss planera ett ljustillverkningspass snart. Jag kan inte vänta med att börja. Lektion 19. Resebudget. Hade du en budget i åtanke när du handlade för din resa? Ja, jag hade en grov uppskattning så jag spenderade inte för mycket på onödiga föremål. Det är smart. Att hålla sig till en budget kan verkligen hjälpa dig att hantera din ekonomi. Absolut. Det är för lätt att ryckas med när det finns så många alternativ. Jag håller med. Planering i förväg säkerställer att du kan njuta av din resa utan ekonomisk stress. Exakt. Jag avsätter alltid ett specifikt belopp för aktiviteter och souvenirer. Det är en bra strategi. Det låter dig slösa lite utan att känna skuld. Ja, och det hjälper mig att prioritera vad jag verkligen vill uppleva på resan. Låt oss ha det i åtanke när vi förbereder vår nästa semester. Lektion 20. Stresshantering. Tider av stress är avgörande för det övergripande välbefinnandet. Vi måste hantera det effektivt. Absolut. Hur är det med stresshanteringstekniker som du tycker är användbara? Jag har börjat träna mindfulness och djupandningsövningar regelbundet. Det låter effektivt. Jag har hört att meditation också kan vara mycket fördelaktigt. Ja, det hjälper verkligen att rensa sinnet och minska ångest. Det borde jag prova. Att hitta sätt att koppla av är viktigt i våra hektiska liv. Definitivt. Det kan göra stor skillnad i hur vi hanterar utmaningar. Låt oss åta oss att införliva stresshanteringsmetoder i våra dagliga rutiner. Jag är med. Tillsammans kan vi stötta varandra på denna resa. Lektion 21. Transporthistoria. Ångdrivna båtar med stora skovelhjul som sköt båten framåt var mycket populära. Ja, de var ett betydande framsteg inom transporter innan bilar blev vanliga. Exakt. De revolutionerade resandet längs floder och sjöar, vilket gjorde det mycket snabbare. Jag kan föreställa mig hur spännande det måste ha varit att åka med dessa båtar då. Absolut.
Upplevelsen av att kryssa längs vattnet måste ha varit spännande. Och de spelade en avgörande roll inom handel under sin tid. Ja, det är fascinerande att se hur tekniken formar våra transportsätt. Låt oss lära oss mer om dessa båtars historia. Det låter fängslande. Jag vill gärna. Det är alltid intressant att dyka in i det förflutnas innovationer. Lektion 22. Samarbetserfarenhet. Ja, jag samarbetade med ett säljteam i ett nyligen genomfört projekt. Det låter intressant. Vilka färdigheter fick du av den erfarenheten? Jag lärde mig mycket om kommunikation och teamwork, som är avgörande för försäljning. Absolut. Att arbeta med ett team kan verkligen förbättra problemlösningsförmågan. Ja, och det lärde mig vikten av att vara anpassningsbar till olika situationer. Jag kan tänka mig. Flexibilitet är nyckeln när man arbetar mot ett gemensamt mål. Jag fick också insikter i kundrelationer och hur man kan engagera sig effektivt. Det är jättebra. Dessa färdigheter kommer definitivt att vara till nytta i dina framtida ansträngningar. Jag ser fram emot att tillämpa det jag har lärt mig i kommande projekt. Lektion 23. Boka en taxi. Jag ser att det finns en taxistation i närheten. Finns det ett fast pris för taxin till flygplatsen? Ja, det finns vanligtvis ett fast pris, vilket gör det lättare för resenärerna. Det är bra att veta. Det hjälper till att undvika överraskningar när du kommer. Exakt. Att ha ett fast pris ger trygghet, särskilt när du har bråttom. Jag håller med. Det är en sak mindre att oroa sig för under resan. Dessutom är det bekvämt att budgetera dina resekostnader i förväg. Säkert. Låt oss kontrollera med chauffören för att bekräfta priset innan vi åker. Det låter som en gedigen plan. Jag är glad att vi är proaktiva med det. Absolut. Att hålla sig informerad gör det alltid smidigare att resa. Lektion 24. Resedatum. När planerar du att resa? Jag skulle vilja åka den 8 juli. Det är den perfekta tiden för mig. Det låter trevligt. Har du redan börjat ordna? Ja, jag har bokat mitt flyg och letar nu efter boende. Det är jättebra. Att hitta ett bra ställe att bo på kan verkligen förbättra din upplevelse. Exakt. Jag vill se till att det är bekvämt placerat. Planerar du att utforska några specifika attraktioner när du väl anländer? Definitivt. Jag har en lista över platser jag vill besöka och saker att göra. Det låter som att du är redo för ett fantastiskt äventyr. Lektion 250. Samarbeta med ett säljteam. Ja, jag samarbetade med ett säljteam i ett nyligen genomfört projekt. Det låter intressant. Vilka färdigheter fick du av den erfarenheten? Jag lärde mig mycket om kommunikation och teamwork, som är avgörande för försäljning. Absolut. Att arbeta med ett team kan verkligen förbättra problemlösningsförmågan. Ja, och det lärde mig vikten av att vara anpassningsbar till olika situationer. Jag kan tänka mig.
Flexibilitet är nyckeln när man arbetar mot ett gemensamt mål. Jag fick också insikter i kundrelationer och hur man kan engagera sig effektivt. Det är jättebra. Dessa färdigheter kommer definitivt att vara till nytta i dina framtida ansträngningar. Jag ser fram emot att tillämpa det jag har lärt mig i kommande projekt. Lektion 26. Morgonhjälp. God morgon! Jag hoppas att du är redo för en hektisk dag framför dig. Jag behöver din hjälp med något viktigt idag. God morgon. Självklart är jag alla öron. Vad behöver du hjälp med? Jag har ett projekt som kräver lite forskning och jag tror att dina insikter skulle vara ovärderliga. Jag hjälper gärna till. Vad handlar projektet om? Det handlar om samhällsengagemang och hur vi kan förbättra lokala initiativ. Det låter fascinerande. Vi kan brainstorma några idéer tillsammans. Exakt. Jag tror att vi kan komma på några innovativa lösningar. Låt oss börja med det vi redan vet om samhället. Rätt. Vi bör fokusera på deras behov och hur vi kan hantera dem effektivt. Lektion 27. Dagliga anslutningar. Livet kan kännas överväldigande ibland, eller hur? Absolut. Det är svårt att föreställa sig en dag utan att våra små rutiner håller oss jordade. Exakt. Dessa rutiner kan vara tröstande i deras förtrogenhet. De hjälper oss verkligen att upprätthålla en känsla av normalitet mitt i kaos. Vad är en rutin du inte kan leva utan? Jag skulle säga mitt morgonkaffe. Det sätter tonen för min dag. Jag håller helt med. Det är som en liten ritual som ger glädje. Ja, och det ger mig den energi jag behöver för att ta mig an uppgifter som ligger framför mig. På tal om uppgifter, har du en hektisk dag inplanerad? Lektion 28. Att reflektera över lycka. Har du någonsin tänkt på om hon skulle ha varit lyckligare? Ja, det är en tankeväckande fråga som reflekterar över livsval. Berättelsen visar hur små barn kan bli djupt påverkade av sin miljö. Det är hjärtskärande att inse att de ibland inte har en röst. Precis, och det är vårt ansvar att se till att de hörs. Vi bör förespråka deras lycka och välbefinnande. Ja, och medvetenhet är det första steget mot att göra en förändring. Absolut. Vi kan börja med att dela deras berättelser med andra. Det kan inspirera till handling och stöd för deras behov. Lektion 29. Håll kontakten. Jag har försökt få kontakt med hemmet genom videosamtal. Det är en bra idé. Det hjälper verkligen att överbrygga avståndet. Jag tycker att det är tröstande att se bekanta ansikten, även genom en skärm. Det gör att separationen känns lite mindre överväldigande. Har du några andra förslag för att hålla kontakten? Vad sägs om att skicka brev eller vykort? De ger en personlig touch. Jag älskar den idén. Det skulle betyda så mycket att få något påtagligt. Dessutom är det ett bra sätt att dela upplevelser i ett annat format. Exakt. Det känns mer innerligt än bara ett snabbt meddelande. Lektion 30. Nybörjan. Sängarna måste bitas också,
De måste ha rena lakan på dem. Absolut. Färska lakan kan göra en sådan skillnad i komfort. Det är en av de enkla nöjen som vi ofta förbiser. Ja, men det bidrar verkligen till en lugn miljö. Jag tycker att ett rent utrymme också hjälper till att rensa mitt sinne. Jag också. Det är otroligt hur mycket vår omgivning påverkar oss. Låt oss göra en lista över alla sysslor vi behöver ta oss an idag. Bra idé. På så sätt kan vi hålla oss organiserade och effektiva. Jag sköter tvätten medan du tar hand om sängarna. Lektion 31. Medveten andning. Ta tillbaka ditt fokus till ditt andetag. Det är ett bra sätt att centrera dig själv. Okej, jag ska ge det ett försök. Hur länge ska jag göra detta? Bara några minuter att börja. Det kan verkligen hjälpa dig att lugna ditt sinne. Det låter hanterbart. Jag glömmer ofta bort att ta en stund för mig själv. Det är lätt att fastna i livets hektiska liv. Ja, men jag tror att det kommer att hjälpa verkligen att införliva detta. Definitivt. Det är en liten övning som kan ge stora resultat. Jag ska försöka göra det till en daglig vana. Det är värt det. Det är andan. Du kommer att upptäcka att det förbättrar ditt allmänna välbefinnande. Lektion 32. Nya rutiner. Jag ska definitivt ge det ett försök. Det låter som ett bra komplement till min rutin. Det är rätt inställning. Att prova nya saker kan vara uppfriskande. Jag har letat efter att skaka upp saker lite på sistone. Det är underbart att kliva utanför sin bekvämlighetszon, eller hur? Ja, det kan leda till oväntad tillväxt och möjligheter. Dessutom håller det livet intressant och fullt av överraskningar. Exakt. Vad är något nytt du vill testa? Jag har funderat på att börja en ny träningsrutin. Det låter spännande. Fysisk aktivitet är så bra. Lektion 33. Utforska platser. Om dig, jag brukar stanna i cirka 10 dagar för att uppleva platsen fullt ut. Det är en lång tid. Det möjliggör djupare utforskning. Exakt. Det räcker med att fördjupa mig i den lokala kulturen. Jag håller med. Att rusa genom platser innebär ofta att man missar essensen. Vad är din favoritdel med att resa? Jag älskar att prova ny mat och träffa lokalbefolkningen. Dessa upplevelser lämnar ofta bestående minnen. Det gör de verkligen. Det är underbart att få kontakt med olika kulturer. Jag kan inte vänta på vårt nästa äventyr tillsammans. Lektion 34. E-handelstillväxt. På den globala marknaden har uppkomsten av e-handel absolut förändrat hur vi handlar. Det har den verkligen. Online shopping erbjuder så mycket bekvämlighet. Ja, konsumenterna kan hitta nästan vad som helst till hands. Och det är en game changer för företag också. Definitivt. Många småföretag har blomstrat på nätet. Det är spännande att se hur tekniken har öppnat nya dörrar. Men det innebär också mer konkurrens på marknaden. Det är sant, men innovation kan hjälpa företag att sticka ut.
Exakt. Att anpassa sig till konsumenternas behov är nyckeln till framgång.